Idag är vi i Linköping på Svista motorbana. Länsförsäkringen tillsammans med räddningstjänst och polis har arrangerat en kväll för A-traktor för både föräldrar och ungdomar ska få mer vetskap om regler och lagar kring A-traktorer och trafik i synnerhet. Det var spännande att se räddningsinsatsen när räddningstjänsten hjälpte en person som hade råkat ut för en bilolycka. Att se dem samarbeta och jobba metodiskt och lugnt. Man blir berörd av allting som behöver göras för att få ut någon ur en bil när man har krockat. Det jag vill lämna med mig till föräldrarna, till de som kör A-traktorer, att hålla koll på A-traktornas skick. Många föräldrar står ju på A-traktorn och mycket är ju ett ägaransvar. Man bör vara mer mån om att A-traktorn är i föreskrivet skick, dels för att inte vi ska behöva stoppa dem och sen att om olyckan är framme så klarar man sig oftast bättre. Vad är det som lockar med hela A-traktorkulturen? Men du får ju köra bil, vad ska man säga. Så. Det är kul. Bil och ljud. Ja, det är typ det. Ja. Och vad ska man säga, umgänget också. Först och främst så tycker jag att det här arrangemanget som vi har fått tagit del av idag är ett jättebra initiativ och att vi måste hjälpa våra ungdomar. De är relativt unga och behöver allt stöd och allt råd de kan få från oss som vuxna när det handlar om att köra säkert i trafiken. Ni får ju mycket kritik ute i samhället. Ja, det vet jag. Ja. Hur tänker ni om det? Ja, skulle vi kunna tycka om A-traktor lite mer och sätta sig in i hur det är att köra A-traktor och sånt. Om man inte blir sura när man åker 30 och sen när man väl kanske, jag kör ju inte olagligt, men om man skulle köra olagligt så blir man sura för att man gör det, så att man skulle kunna acceptera liksom.